Fif nummer 11. Ser ni triangel där? Vad säger frågan? Skriv en formel för triangelns omkrets. Så omkretsen är den här sidan. X är 3 med 2. Är därmed den sida. Är därmed den sida. Så har vi hur många x som ni ser? 3x subtraherar med 2. Där är A. B. Beräkna x om omkretsen är 41,5. Så omkretsen så vi är lika med 3x subtraherar med 2. Eller 3x subtraherar med 2 är lika med 41,5 centimeter. Så har vi. Jag vill inte ha negativ 2 där, så om jag adderar båda led med 2 så får jag den här blir 0, så har jag 3x är lika med 42, nej 43,5, förlåt. 43,5. Så jag vill inte ha 3 och motsatsen till multiplikation och division, så dividerar jag båda led med 3. Så har jag bara x kvar här på vänster led. Så 1, 13 dividerat med 3 är 4. Och sen har vi 1 där också. 15 dividerat med 3. Och det är 14,5 centimeter. Kan hända att de har frågor sidans längd, så den här blir 14,5 centimeter och den måste vara 12,5 centimeter och det är också exakt samma 14,5 centimeter.